Ja, men var det bit åt sidorna. Så då får du då sidorna härifrån och fäller ner luftintagen. Sen åker lätet för sen till händerna. För att det här glipan då. Så tar man tag här bak på nosskonan och böjer till. Och sen när man böjer så ska det här huvudet in i det här hålet precis igenom. Jag vet inte om det syns, men det är ytterst svårt, så att det är lättast egentligen bara slita av honom huvudet. För att den är så tajt så att det är i stort sett omöjligt. Och en gång av 10 möjliga händer att du får ner en riktig lyckträff. Sådär. Och sedan börjar man så här. Öppna cockpit. Böjer in nosdelen här. Stänger igen. Och sedan tar man det som är kvar, de här två delarna man har kvar. Trycker in själva nosen igenom. Drar igenom. Så att du får den sådär. Och trycker ner. Klart. Sedan är det bara för mig att sätta fast huvudet. Fäller in de här rodrarna. Lätar till bak. Trycker ihop dem. Och trycker in. Sedan, för att göra det enkelt, så kan man fälla in med vita tabbarna. Och bara ställa dem bakåt sådär. Sedan har vi sista. De här blå bitarna tar man ut 180 grader runt varje sida. Och han står färdig. Så ansätter vi den här lilla vingen då, som hade gått av. Så har vi här då en liten tab. Den här svarta biten. Den är lite trög, men den går att fälla upp. Sådär. Och här bak, i det här röda som är rätt så skuggat här, så finns en spår där. Den här lilla tabben kan tryckas in i. Så då gör vi det. Vips, så har vi en obeväpnad Starship klar. Sen är det bara att ta hans klassiska Null Rays och trycka in dem på den här sidan för att ge honom hans ikoniska utseende. Och så står man luftintagen här bak, eller utblåsaren, trycker dem så långt bak man kan. Då kan vi börja med huvudet här. Kan vi dra ner det ifrån själva knopp. Så. Sen kan vi snurra på det då. Ifrån det. 180 grader runt. Eller 90, så då får du sandwichstyrk. Eller Optimus Prime, beroende på vad man gillar. Så kan vi få honom och trycka in. Så har vi honom med ett leende. Sedan så har vi det då här på sidan av bröstkorgen. Kan vi fälla upp. Och på både amerikanska och japanska versioner så har vi missiler här inne. Tack är samtliga från början omålade. Tyvärr. Men det är sånt man får leva med. Sedan har vi då händerna. Följt upp med bara. Dock är att de sitter ju fast med en Q-led, så att en tummen kan ju röra sig rätt så mycket. Dock är den som en enda pinne mot en större och lederna slits ganska fort ut. Så fingret är ledat i ungefär vanlig i mitten också, så att det kan röra sig individuellt. Och börja spetsen. För att kunna exempelvis hålla i Megatron. Medan de övriga tre fingrarna är gjorda som en enhet. Och sen sista delen för själva Starscream själv. Så tar vi den här pinnen. Låter den hamna precis mellan benen på honom. Hur det låter, låter. Och den här biten har en ihålig rundning här i. Som är
ska tryckas in emot stjärten på Starscream där det sticker ut en liten rund peg. Så här. Mellan benen och trycker in. Så då har vi alla i en form av flygande sätt. Och ställer in honom i olika poser. Så! Ni som har sett 86-filmen kommer garanterat att känna igen det här. Och ni som har sett Cybertron Starscream, här är orsaken till varför. Här har vi kronan. Trycker vi bara på som vanligt. Sedan har vi hans axelvaddar, typiskt 80-talssjuka. Och hans cape. Sätter vi in den här då. Hur det är en smaksak, men jag brukar ta genom först övre genom här första övre hålet och sedan ut på undre på varje sida fästning. Det finns det är helt och hållet upp till var och en hur man vill göra. Ja, men det sätter man då fast dem så först på båda sidorna. Sen kan vi vända runt. Så har vi hans typiska axelvaddar. Och som en kung bör, eller prins bör göras. Så då sätter vi bara på de här då. Som vanligt. Och för att det ska först ordentligt sitta så har vi de här små svarta peggar som man bör då fälla upp. Det orsak det var för. Och här i, jag vet inte om det syns, så är det en lila bit här som sticker ut som passar exakt in i just nyss nämnda bit. Så, då har vi då Masterpiece Starscream tillsammans med sitt krönsätt i all sin härlighet. Och jag vet att den här biten är fel, men det är helt enkelt på grund av att vingen precis bak i den sitter löst. Så att den kan tyvärr inte gå in mycket bakåt. Så, hans rörelse. Ja, de är rätt begränsade trots allt. Han kan ju gå så här långt ut tillsammans med capen på. Bara. Och så där långt ut då. Utan. Han kan glida vid armbågen 360 grader runt om man nu vill ta bort hans vapen för det. Han har här en fin detalj som många glömmer att nämna. Pistonginfästning så att du får en viss maskineffekt som rör sig beroende på hur armen ser ut. Eller beroende på armens läge. Så kan han ju fälla in änden. Böja armbågen 90 grader. Eller, okej, 100. Och det är en och hållet med inte mycket mer. Och så har vi då benen slutligen. Ja, han kan böja vid knät åt båda håll. Till viss del in form av det sandvägsjuka. Och så kan han även gå fotbollsläge. Och åt sidorna. Där är Max. Varsågod du. Trycker om split. Innan vi avslutar här så har vi en stor exempel som vi ska. Här har vi då tillsammans med Megatron. En animated version. Och här har vi en move. Och till sist en classics. F-15 även där. Acid Storm. Så. Är då bevärt besvär för dig att införskaffa den här figuren. Ja. Så. Tack för att ni stod ut med mig under den här tiden. Och ha en bra dag.